avsnitt 80 av Skogsfredag. Välkomna alla lyssnare. Det är fredagen den 24 september 2021. Och det är en fin höstdag, Torbjörn. Eller hur? Ja, ännu en fredag utan regn. Ja, förra fredagen var lite lurig. Det kom ner igår kan man säga här i Jönköping då. Ja, det regnade väl här igår också, gjorde det. Ja, men fredagar är på och då får det inte regna. Nej, nej, men det är ju faktiskt den här höga luften och sol här nu i Säffle. Det känns rätt gött. Ja, höstväder. Ja. Är det? Lite skönt, fläktande. Det är så vindsnurrorna går idag. Ja. Kanske elpriset kan gå ner lite. Vi pratar lite om det när vi planerar podden här. Men jag tror inte vi ska prata så mycket elpriser. Men det har ju, energipriserna drar ju iväg uppenbarligen. Ja, de gör det. Men vi kan prata olja. Ja, det kan vi göra. Vi har ingen prata mycket idag, tror jag. Ja, men det är faktiskt flera. Du la ju upp en grej på, du la den på i skogen, va? Om det här att, eller var det på Skogsforum? Oljebolagen, kommer de att ta betalt för skogstillväxt? Ja, just det. Ja, men det är det ganska häftigt. Det får du utveckla, för det var ju ett långt skott, tycker jag. Ja, nej, men upprinnelsen till den artikeln var ju att det var ett amerikanskt oljeföretag som hade begärt in offert från ett klädföretag som heter The North Face. Just det. De gör friluftskläder och sådär. Ja, de känner säkert till det varumärket. Ja. Och North Face svarade inte med en offert, utan de svarade med att vi vill inte sälja kläder till oljeindustrin. Vi vill inte vara förknippade med er. Säkringen gick hos oljeföretaget som skickade tillbaka ett brev. Vdn skickade tillbaka ett personligt brev där han förklarade fördelarna med vad han tyckte om med oljan. Att det är låg kostnad, det är högt energivärde och som vanligt titta tillbaka i tiden och titta på att oljan har ju gjort byggt välfärden på globalt sätt. Och att det finns 1 miljard människor som står utan energiförsörjning i princip idag, som skulle vara väldigt gynnade av oljeeldning för både kanske värme och el. Och så vidare och så vidare. Men det är irrelevant egentligen, för det som var intressant var ju att betänk också, skrev han, typ att genom att vi har släppt ut ganska lite, men ändå också har vi ju släppt ut koldioxid, så har ju hela jorden förgrönats. Och så refererar han till NASA och som visar på att oljeutsläppen, alltså oljeeldningen, har gjort att lövens areal, om man drar, jag vet inte om det gällde både barr och löv, men det stod löv här då. Lövens areal har utvecklats så till den milda grad så arean, den ökade arean på grund av oljeeldningen är motsvarande dubbla arealen av Förenta staterna. Oj. Ja. Och där, det var där, lång historia kort, det var där jag nappade på det här med att om det nu blir så här nu då att vi ska ha nollutsläpp på biltrafiken år 2030, det kommer att strypas oljepumpningen radikalt då, om det här går igenom. Ja. Så kommer de få lite panik, för det är ju där de tjänar pengar idag. Ja. Och då är frågan, kommer de att dra det här kortet då med att vi har ju gött världen med växtlighet? Jaha. Skulle inte förvåna mig. Ska vi casha in? Nej. Nej, man vet aldrig. Man ska aldrig säga aldrig. Det är lite svårt att tänka sig. Men han fick ju in en rätt fin passning till North Face också, att deras kläder mestadels är gjort av syntetmaterial som baseras på olja. Ja, visst är det så. Så det är ju svårt att leva som man lär alla gånger. Absolut. Men ett mer närliggande oljeexempel var ju faktiskt här och dagen uppe utanför Husum. Ja, där blev det SVT skrev om ett tjock oljeutsläpp. Fåglar som låg nerkletade i olja ute i skärgården här utanför. Ja, och det var inte litet heller faktiskt. Eller, man får ställa allt i relation naturligtvis, men det var ett ganska rejält tjock oljeutsläpp var det ju. Ja. Och SVT skrev ju, eller jag tror det var VK också, var Väster... Nej, inte VK. Sundsvalls tidning var det väl som hade skrivit också. Ja. Att utsläppet var oroväckande nära Husumfabriken. Ja, nej, men det
kommer fram sen att utsläppet kom just ifrån massabruket på husen. Ja, skiten träffar ju fläkten och MSB blev uppskickade medelst hastighetsflyg och gjorde en bedömning och kom snabbt fram till att det här kommer inte från någon båt. Och okay. Då stod de nog och tittade i lugg bakom sina massabalar på husenfabriken, jag är rädd. Shit. Ja, och sen kom det ju fram att det kom ifrån fabriken då. Gjorde det. Ja. Så att, men jag har ju fått för mig att massabrukarna använder ju, de är ganska energineutrala i sina processer, sulfatbrukarna, för det är väl ett sulfatbrukhus, men är det inte det? Ja, ja men det är det ju. Ja men det visste, det trodde jag med. Jag var helt säker. De elde lutarna och ligninet som energikraft för att driva sina sodapannor och, och kokade då. Men du kollar lite grann på det, det används rätt mycket tjockolja i massaindustrin fortfarande. Ja, jag tror att det är gynnsamt i alla fall hos vissa bruk att fortfarande använda tjockolja i sodapannan. Och tittar man på energibalanserna så var det ju faktiskt så. Jag hade inte en aning. Jag trodde ju absolut inte det. Men massabrukarna står ju för knappt 20% av den fossila utsläppen av koldioxid på årsbasis för all industri i Sverige. Ja, det är ju ganska mycket. All industri, det är ju mycket industri med det. Har du gruv och cement och... Ja, absolut. Annat. Visst är det så. Ful industri, om man ska vara lite krass. Ja, och sen ska man väl säga när man tittar i de databaserna. Nu står det inte massa cellulosaindustri, vad det var. Så det kan ju vara något pappersbruk med det också i och för sig. Ja, det kan det vara. Absolut. Ja. Det kan det vara. Nej, men tittar man i de energibalanserna från Energimyndigheten så var det ju faktiskt så att högst alla kategorier ligger ju stålverken. Ja. Och det är väl inte för inte som Hybrit och, vad heter de, H2 Green Steel nu har börjat titta på det här då, för det, de förbrukar nog extrema mängder. Men att massabruken då och massapapper, om vi säger så då, att det låg ändå så högt, det var lite förvånande faktiskt. Ja, jag är också förvånad för jag får att de trämekaniska bruade TMP-processerna, tidningspappersbruken, har ju förbrukat extremt mycket energi i form av elström. Det har ju varit ganska känt och det är väl något som har också gjort att de har haft svårt då. Ja. Ja, i kombination med minskad pappersanvändning så har det varit ganska lätt att lägga ner de här bruken. Ja, de har inte haft 16 ampere säkringar i proppskåp, om man säger så. Nej, det har de inte haft. Det har varit liksom grovlek underarmssäkringar eller något. Jag vet inte. Det är ju elintensiv. Så jag menar, Kvarnsveden skulle säkert lätt gå igenom till batterifabrik, för det finns ju infrastrukturen för, när det gäller ström i alla fall. Ja, det är det då. Men sulfatbrukarna har ju, jag vet Södra har ju gjort ganska stort nummer av att man är energineutral och man säljer grön el och så vidare, då som man producerar med hjälp av sina lignin och lutar som man bränner i bruket och ånga och kör turbiner. Men ja, det är lite förvånande, men det är ju inget som man pratar högt om. Nej, men det får jag försöka lyfta lite på, kolla lite mer, vad är anledningarna och sånt där. Man kan ju lätt förledas och tro i alla fall, vi säger inte att det är så, men det finns ju politik i det här med utsläppshandeln med EU1 och grön el och så vidare, så det skulle teoretiskt sett kunna vara så att de maximerar produktionen av grön el, säljer den och använder fossil olja istället för grön el internt. Ja, det var ju en snygg manöver i så fall. Ja, men manövern kan de göra genom EU1 eftersom de får så mycket... penningtvättsvarning på den. Ja, men vi säger inte att det är så. Vi får ta reda på mer. Vi sprang före i tanken här nu, bara vad vi skulle kolla upp. Ja, precis. Nej, men det är ju intressanta grejer. Nej, men just massabrukarna är ju lite grann i fokus. Vi är ju uppe i någon slags rekordnivå på avverkning i år. Det kommer nya prognossiffror på 96 miljoner kubikmeter för 2021. Nu är det prognoser och de brukar justeras för att det tar väl 2 år innan man har färdiga siffror exakt. Ja, enkäterna måste ju in bland annat. Ja, jag tror inte ens vi har färdiga siffror för 2020 än, utan det är också någon slags preliminär siffra då. Så att där är vi ju, som vi har pratat om tidigare, lite dåliga. Men vi ligger på en hög nivå, vi har rekordavverkningar och vi har avverkat väldigt mycket. Massabruk och sågverk har gått för fullt, vi har producerat trävaror och i mängder. Och
tyvärr så har väl det här då som vi har pratat om inte spilt över på skogsägarna speciellt mycket. Det är många som skriver om det också nu att sågverksbommen har gått förbi här utan att skogsägarna har fått vara med. Ja, visst. Men, det är riktigt tråkigt, eller hur? Ja, det är det. Men nu häromdagen så lyckas ju Danske Bank genom sina analytiker sänka skogsindustrins börsvärde ganska avsevärt. Och det är just massan, alltså massapriset går ner, man förväntar sig sänkta massapriser i Kina och småningom Europa. Och vips så är börskursen, är det, ja, inte, om inte i källaren så i alla fall ett rejält ras var det ju för massa tunga bolag då. Mm. Och massan är ju väldigt dominant, ja, på den svenska skogsindustrisektorn. Istället. I finansiella termer. Ja, nej, men vi är ju ett massaproducerande land, så är det bara. Ja. Absolut. Men tror jag att det kommer att fortsätta så? Jag tänker lite grann på massan. Kan det vara, är det lite som skogsbrukets dieselmotorer? De är välutvecklade, de går bra, de har stor efterfrågan och de har blivit så miljövänliga de kan. Ja. Men Volvo bestämmer sig för att nu lägger vi om hela Skövdefabriken till elmotorer. Ja. Som Dagens Industri skrev om häromdagen, Sveriges största omställning. Ja, ja, visst. Ja, men det kan vara så. Det finns klara tecken på det. Samtidigt så tror jag att vi får väga in att det kommer bli ett fruktansvärt mycket chatter om bio-CCS nu också. För det är massabrukens räddning. Man har varit det så länge, för det måste ju vara deras räddning. Men det har inte varit mycket prat om det än, eller? Nej, det har det väl inte varit. Men det är ju liksom högst på agendan, troligtvis i de interna dialogerna om man äger ett massabruk idag. Men det är väl ingenting man kommunicerar ut, skulle jag tro. Men jag skulle gissa på att det är liksom the shit att hålla på med just nu. Ska vi förklara vad bio-CCS är för någonting? Ja, en koldioxiddammsugare på skorstenen. Kan man säga det? Och att det CCS-teknik kallas det för, carbon capture and storage. Att man fångar upp koldioxiden, tar hand om den och trycker ner den i ett borrhål i Atlanten hos norsk oljeutvinning eller någonstans, så man blir av med det för all framtid. Ja, precis. Och sätter man bio framför, så är det koldioxid som kommer från biogena utsläpp, alltså förbränning av organiskt material och inte kol. Ja, precis. Eller förbränning av skogsbränsle till exempel. Så är det, och jag tror att det är ett, man sätter gärna bio framför någonting nu. Jag tror det är liksom grejen, för jag tror, jag kan ha fel, men det finns oljeintensiva länder som har kört stenhårt med CCS i många år och försökt med olika projekt och sådär, va. Men problemet är att visst, de har fått det till att funka, men då får de ut koldioxid som de använder i sin egen process för att utvinna ännu mer olja. Så den är liksom big no-no när vi pratar klimat. Ja. Så därför att sätta bio framför är liksom det enda de kan göra nu, och gå på det gröna alternativet med gröna koldioxider från till exempel kraftvärmeverk eller massabruk då. Mm. Det är klart, de har så pass stora utsläpp av koldioxid i massabrukna. Massabruk och stora kraftvärmeverk, skulle om tekniken funkar och var lönsam, så skulle de kunna plocka ut enorma mängder med koldioxid den vägen. Ja, något hejdlöst. Vi skulle ju kunna bli klimatneutrala direkt. Ja. Det är nog en 50 miljoner ton, tänker jag, på året, va? Jag har ingen aning. Jag tror det. Men, ja, du har säkert koll på det. Så det är ju brutala mängder, alltså. Så det, och jag tror att eftersom det är... ja, jag vet inte om man ska våga säga det, men sista livlinan egentligen. Och haka ja, på. Alltså det beror ju på vart klimatpolitiken tar vägen, men den riktning det har nu i EU och även FNs globala stråk någonstans, va, så det kommer att bli tufft framöver att släppa ut så mycket koldioxid. Ja, men jag tror det. Oavsett vart den kommer ifrån, va, det kommer ju att påverka. Ja, vi kan koppla tillbaka. Jag tycker att det är ganska värt att nämna det. Om vi går tillbaka till den här stolliga historien om oljebolaget och North Face. Ja. Så är det ju faktiskt så att om nu oljebolagen claimar att de har x antal procent i grön biomassa, att det är fossilt ursprung på det, då är det ju faktiskt så att då är ju tanken är ju väldigt snabb till att vi har
en del av den här för mycket koldioxiden finns inbundet i skogen. Och då gäller det att ta hand om den också. Jag tror att det är den liksom, dit hen kommer vi att gå. Och jag tror inte det är någon idé att liksom hymla om det, utan det är bara så. För jag vet, jag såg på någon föredrag, jag kommer inte alls ihåg vad det var, men just för att få förklarat lite som för oss skogstokar som kanske inte har varit med på banan, på klimatbanan från första stund, så är det ju naturligtvis att få stopp på de fossila utsläppen är ju numero uno. Det är ju liksom det viktigaste av allt. Men sen så gäller det att bli klimatneutrala och sen klimatnegativa till och med. Så vi ska alltså suga ur koncentration från och med 2050 och framåt är det ju tänkt då. Så då är det ju för att kunna rädda det här klimatet, om vi nu tror på den här IPCC-rapporten och så. Och då är det ju ganska intressant. Vart kommer vi gå då? Ja, det blir väldigt intressant. Det är en väldigt intressant period för svensk skogsbruk. Definitivt för skogsnäring och skogsbruk. Ja. Vart det tar vägen, det är många som gärna vill fortsätta. Ja, precis. Nej, för det var någon liknelse, en liknelse med en, du blåser upp en ballong till 50% storlek med munnen. Ballongen måste gå upp till 80% storlek för att rädda klimatet. Okay. Och då kan vi inte reglera ballongen genom att hålla igen näsan och blåsa in och ut i ballongen med munnen. För då går den ju upp och ner, men den blir aldrig större. Utan vi måste liksom ta omtag, och då kommer vi in på det här med bland annat bio-CCS och även koldioxidlagring i ökad tillväxt i skogen och allt det här. Intressant. Ja, det är mycket intressant, och det kommer att få påverkan, det kan vi vara rätt säkra på. Men det är många intressenter i det här också. Jag tycker, lyssnar man på debatten så hör man i princip från skogsbruket, man hör en röst någonstans, oavsett om det representerar skogsägare, industri eller vem det är, om det är sågverk eller massa. Alltså det är samma mantra, det är samma åsikt som framförs egentligen. Ja. Uppfattar du det så också, eller? Jo, men så är det väl. Jag tror debatten har ju inte på något sätt börjat nått någon konsensus. Eller nej. Liksom, det kommer inte ut någonting ur debatten. Nej, men det är lite nyanser i den också, tycker jag. Eller få nyanser, utan det är ju, du har en miljöopinion eller miljöorganisationer som är en rätt bred grupp, men de har en åsikt någonstans som är ganska... Och sen så har du ju den andra vallgraven, om vi kallar för det, har du en skogsindustri som har tagit med sig skogsägarna ner där och man förefaller ju väldigt överens. Så. Ja, visst är det så. Och jag tror att vi kikar lite grann på... Vi kikar lite grann på remissvaren till Luleå CF, alltså den här kolbalansen för skog och mark, hur den ska hanteras i EU. Och de är ju rätt likartade som kommer från LRF eller skogsindustrierna, eller det är samma. Men så är det väl. Det finns ju... Ja, men det är de här två lägren. Vi gjorde den här artikeln med den här illustrationen om två skyttegravar. Och det där lever kvar. Kampen om skogen. Ja. Slaget om skogen. Enligt mitt tycke i alla fall så lever det kvar. Och de har snarare inte grävs igen, utan de har blivit djupare skyttegravarna, jag är rädd. Och det är ju inte bra. För skogsägaren kommer i kläm. Ja, jag tycker det. Jag tycker att skogsägaren kan ju ha fler nyanser i den här framtiden som är på gång än bara att, som jag uppfattar att man gör rätt mycket när man sitter i skogsindustrins knä eller är med på. Alltså det är väldigt tajt sammankopplat. Det finns ingen egen skogsägarröst om vad som är bra eller inte för skogsägaren, utan det är underförstått det som är bra för industrin är bra för skogsägaren. Den industri vi har idag, det är den vi ska ha. Ja, men så är det väl. Och det är lite fantasilöst och lite visionslöst någonstans. Ja, så jag håller med dig i det. Det är lite tråkigt, för det finns ju nya ekonomiska möjligheter som man kan se vid horisonten, som gärna trycks undan då. Och ja, tyvärr så är det ju nästan så att det trycks undan av båda skyttegravarna. Dels av industrin, men också av miljörörelsen.
Ja, ja. Det är ingen som pratar om intäkter för kolsänka till exempel. Nej, nej. Miljörörelsen betraktar det ju som greenwash och ja. Skogsindustrin ser det som en konkurrens, så de hakar ju gärna på det argumentet. Visst är det så. Men för skogsägaren skulle det kunna vara fantastiskt business. Ja, men det tror jag, absolut. Under en övergångsperiod i alla fall, under några decennier. Definitivt, det tror jag. Så det känns som att vi är ensamma och driver den frågan nu tyvärr. Och det känns ju riktigt tråkigt. Men vi kommer att försöka följa det så gott vi går. Och det verkar ju som att EU-kommissionen har ju inte släppt frågan, utan de ska komma med ett förslag våren 2022 på en intäktsmöjlighet för skogsägare för det de kallar för carbon farming. Så får vi se. Det blir intressant att se vart det handlar. Ja, ett halvår bort. Nej, men det är ju, vi har sagt det förut också, att det är ju väldigt starka krafter som är i rörelse någonstans. Och det är frågan hur mycket svensk skogsindustri kan orka stå emot och tillsammans med en del politiker och annat eller inte. Eller om man får liksom gilla läget och haka i sig. Ja. Jag pratade om skivmarknaden som ett alternativ. Det pratade vi lite förra veckan. Jag ska lägga upp en artikel nu idag på I skogen om OSB-skivor som jag tittar mer på. Det är väldigt spännande och intressant faktiskt. Ja, precis. Så skulle det kunna vara ett alternativ hur man får fram mer långlivade produkter av det som inte blir sågade trävaror idag. Mm. Absolut. Kan man värt att titta på. Ja, men det tror jag. Och sen så tror jag att det, om vi ska lyfta blicken från vårat poddande och vad vi håller på med nu, så har det har blivit väldigt mycket fokus på de här klimatfrågorna, på EU, på skogen i stort och allting sånt här. Vi pratar inte så jättemycket sågkedjor och motorsågare, skördare, skotar och sådär just nu. Och det finns ju en anledning till det. Det är ju att det händer ju så otroligt mycket nu på de här stora frågorna, så det går inte att släppa dem just nu. Eller hur? Nej. Det är omvälvande alltså. Ja, och man märker ju från varje vecka, från varje fredag till fredag som vi står här och poddar, så har det ju oftast hänt en hel del saker. Ja, visst. På många fronter, så att det är ju en otroligt dynamisk tid, och man ser ju på mängden debattinlägg, och vi har ju lite mediebevakning vad som skrivs på olika håll och kanter, och det är otroligt mycket debattinlägg ifrån skogsbruket och ifrån miljöorganisationer och alla möjliga forskare och annat som handlar om just skog. Ja, visst är det så. Du har serien på SVT till exempel vi pratar om. Ja, den har ju fått otroligt genomslag. Och kommer att fortsätta långt in i oktober. 7 avsnitt har Vetenskapens värld på gång om slaget om skogen. Så det kommer ju det kommer att eskalera. Förhoppningsvis när dammet lägger sig så kanske vi har nått lite längre i debatten kanske. Jag vet inte. Ja, men det är väl ofta så, är det inte det? Att det är några steg tillbaka, några steg framåt och lite vinglande hit och dit. Men det rör sig, det står inte till, va? Nej, visst är det så. Ja, det är en spännande tid vi lever i. Är det? Men om man ska gå ner på mer världsliga saker, så vad har vi haft annars på Skogsforum? Vi har haft glasrutor på skördare. Ja. Det var ett tema som var uppe. Du pratade med skogsforskare någon. Om vi ska gå ner till ett direkt hot och en fara som finns, som är här och nu för en skogsmaskinförare i alla fall. Ja, men det är viktigt faktiskt. Fast det blir ju inte de här stora frågorna naturligtvis. Nu går vi rätt ner på en unik grej. Men det är ju, skogsforskare har identifierat att de här polykarbonatrutorna på skördare och skotare inte håller riktigt som de borde hålla. De går sönder och inte kanske jättemycket, men det är oavsett tillverkare i princip, säger Skogforsk. Och de har inte hittat orsaken till varför det här händer. Och de är väldigt mån att göra det, för det var inte alls länge sedan det var en finsk maskinförare som dog när detta hände. Som fick en stock in i hytten och sten dog. Mm. Och de ska ju vara ett viktigt skydd ifrån utifrån kommande våld i form av en stock till exempel som matas på misstag, eller en kedja som går av och någon kedjedel som flyger. Ja, precis. Med gevärskula genom rutan. Så är det. Så vi skriver ihop lite där, och sen så länkar vi även i den tråden till ett formulär som Skogforsk har. Så har man haft en kraschad ruta, så vill de hemskt gärna ha in information, även om den kanske ter sig fjantig för den som det hände, så är det viktigt att få in det, menar de på. Ja, de behöver bygga mer kunskap helt enkelt. Ja, de känner ju att det är en kombination troligtvis av flera orsaker som gör att rutorna inte håller som de ska. Och då måste de ta reda på det, och det gör de genom att få in
data från skogen i princip. Så därför är det viktigt. Ja. Så känner ni någon som har haft en trasig ruta, en ruta som gått sönder på en skogsmaskin, så glid in på Skogsforum där, så ska vi länka in det i den här poddtråden. Ja. Ja, det är viktigt. Det är viktigt för enskilda personers liv och hälsa som sitter och kör skördare varje dag. Så. Ja, herregud. Visst är det det? Det är ju... kan vara skillnad mellan liv och död. Ja, och sen så jag själv som har suttit i och för sig en väldigt liten skördare, men det kanske belyste problematiken ännu mer, det är ju att det är ju några fruktansvärda krafter att hålla på med virke i skogen. Alltså. Mm. Man sitter oftast i en större maskin, stockarna ter sig och ser ut väldigt små, men det är några hejdlösa vikter alltså som kommer. Skickar man den längs ledes med änden före, mot något föremål, så är det otroligt mycket kraft i anslagsenergin. Ja, det är det. Verkligen. Så det där är någonting som de... Ja, det bör nog lösas. Ja, en annan världslig sak som speglar ett annat problem som finns, det var ju häromdagen när Husqvarna gick ut med någon slags, vad ska kalla för, vinstvarning. Alltså man varnar för brist på motorer. De har stämt motortillverkaren Briggs & Stratton. Ja. Har inte motorfrågor att göra i och för sig, utan det är väl mer gräsklippare, bensinmotorer till gräsklippare och annat då. För de får inte fram leveranser. Nej, det som de har beställt. Ett stort problem, inte bara för Husqvarna i så. Det här är ett jätteproblem och det är många tillverkare som jag pratar med som... alltså det finns problem någonstans med någon typ av komponenter. Mm. Att det är brist då. Och det är inte på något sätt över, utan det är troligtvis så att det eskalerar under slutet på året och början på nästa här. För det saknas grejer överallt. Då. Ja. Och det där är ett litet varningens finger faktiskt, för blir det så att det blir alldeles för långa leveranstider så stryper man ju... Man lägger ju ingen order om inte man får maskinen någon rimlig tid. Nej, eller visst. Någon rimlig så tid. Den, vad ska man säga, tillväxten stryps ju av detta. Så det kan nog ta en ände med förskräckelse om inte det blir någon ändring på det. Ta en sån sak som att de inte bara, stänger Torslandaverken, Volvo, delvis. Ja. För att de inte får fram grejer för att kunna göra bilar. Jag menar, det påverkar nog hejdlöst i alla led ju. Ja, det är ju stora kedjereaktioner. Ja. Och det är inte bara halvledare. Jag pratade med ett träindustriföretag som gör byggkomponenter häromdagen. Och de har inte fått trävaror. De köper sågade trävaror från sågverk. De har inte fått det de behöver. De har tappat 30% av affären under 2021 på grund av att de inte fått fram. Och de var... Men det finns ju mycket bikesmans väl? Nej, inte trävaror. De var beredda att betala vilket pris som helst för att få det de behövde. För det var ganska små volymer i sammanhanget. Men sågverket skickade till USA för att fick de lite bättre betalt. Så han var pissförbannad på svenska sågverk som... inte så om sina kunder långsiktigt. Nej, så att det är många områden. Ja, och det är ju inte på möbelsidan så saknas ju sån här melaminbelagda skivor som används i kök bland annat. Jättestor uppkommande brist på, så att ska du ha ett IKEA-kök så får du nog köpa det nu. Ja, vilka tider vi lever i alltså. Ja, det är konstigt. Ja, verkligen. Men ändå men, spännande. När proppen kommer runt undan så blir det nog grejer sen. Då blir det överflöd överallt. Så. Ja, precis. Ja. Det blir en konstig fredag här. Det är mycket spretiga händer. Ja, men så får det väl vara. Det är ju våran podd detta, så vi försöker ju ta upp det som vi tycker är intressant helt enkelt. Då kan det bli spretigt alltid ibland. Så. Om vi ställer oss här ute i skogen så vet vi inte riktigt vart det tar vägen, och så var det den här gången också. Nej, det enda man kan vara säker på att vi ställer oss på skogsägarens sida. Ja, det gör vi. Det är det perspektivet. Skogsägaren och maskinförarna eller maskinentreprenörernas och gräsrötterna, som vi får kalla det, för det perspektiv. Det är vår utgångsvinkel i det hela. Det är kärnan. Skog. Lönsamheten på landsbygd och glesbygd. Den måste upp. I ett holistiskt sammanhang. Ja, det kommer vi jobba för. Men du, fredagen är snart slut, eller i alla fall våran skogsfredag. Så vi önskar väl alla er som lyssnar här en skön helg i skogen. Det finns ju lite möjlighet till jakt och annat som kommer här. Snart är 1 oktober, då får man jaga med hund, jaga rådjur med hund i Sydsverige. Det ser vi fram emot. Och ska treven ut skogen.
Ja, så är det väl kanske. Nej, men vi får önska alla en trevlig helg. Hoppas oavsett vad man gör så får ni ha en jättebra helg. Ha det bra. Ja. Hej. Hej då.